Nu är det fjärde fiskedagen här i ån. Det ska bli regn hela dagen. Vilket jag tror blir bra. Lite blåsigt, inte så fruktansvärt farligt. Det kläcker ju redan bajetis. Jag ser ju bajetis på ytan här. Det är väldigt stora förväntningar på den här dagen nu i det här vädret faktiskt. Har sett lite fisk på gång. Som har gått och plockat efter kanten längre upp. Men jag håller på att tackla spöet. Det blir ingen 0-12 idag. Nu får det bli 0-14. I alla fall. Jag tror inte det behövs 0-12 när det krusar så här i mulet. Det känns ju lite tryggare med 0-14 även fast det inte är någon grov tafs då. Se vad dagen har att erbjuda med andra ord. Jag hittar en. Det är blanka utrymme här. Här alldeles framför mig här, som inte är någon vind. Där. Oj, oj, alldeles. Guldbrun går precis i ytan. Nu är den ute där också. Ut. Han är väl inga, han får bli.
ligger här. Han var ju vand under flugan. Han var uppe och vände. Han tog han inte, han värmde till bara. Häftigt. Inte rätt. Det är också här för att han ligger på snippen. Jag fick ut honom tillräckligt där han har rätt. Där då. Nu ligger han bra. Och står rätt. Ser hon innanför honom där uppåt också. Snett inåt. Oj, nu var det uppe på bakom. Där tog han. Så, nej. Jävlar, vilken man har fastnat där. Fastnat på rullen. Oj.
Då har jag släppt i fisken. 48, 1 och 2. Kroken var lite rätad, så nu har jag satt på en ny liten slända. Det går två stycken till här ute och plocka försiktigt plocka slända. Så att vi ska göra ett till försök här. Så minst två stycken. Lite längre och ut lite längre och så drar han så att han reser. Man är säker på att han reser sig liksom. Så gör jag det där igen. Fan. Andra gången där, nu är jag i alla fall bara kolla bakåt och kasta. För där ska, finns ingen fisk i busken. Torkad och han står bra också. Men linan hamnar ju bland massen här, så att jag vet inte om han blir att hänga upp flugan så inte jag får någon flyt ner där. Står bra. Ingen stripan. Ingen fisk heller. Första var lätt. Lite tjurigare.
var lunchen intagen. Det är Johannes som kommer hit med par han ska guida. Och jag går och hittar. Jag tror det är faktiskt två fiskar som står här på nacken och vakar. Jag försöker, för sen skulle de vara där över och då är det kört. Oj! Oj! Han tog den lilla, en liten kläckare. Vilken pigg är han? Vilken show det har varit. Jag tror det stod två stycken där, vet du. Ja. Nej, gå inte neråt igen där. Jag tycker liksom de här som är som en här, de ligger mellan 8 hektar och 1 kilo drygt. De är så jävla pigga, vet du. Ja, ja, verkligen. Vilka torpeder det är. Absolut. Det är helt med ordning. Ja, det tackar man väl inte nej till. Det är bra om du får inviga din hov. Ja, ja, arbetsvården. Ja. Den har fått jobba lite hittills. Ja. Hapsöring och harr. Ja, ja. Oh, yeah. Ja, så in i helvete alltså. Ja, så sitter rätt bra i alla fall. Så man här är sådär och år då. Så. Mm. Ja, det lär den ju göra. En liten ljuskläckare har jag på som är jag ribba med koppartråd. Ja, det är ganska. Ja. Jag är nästan upp på land. Ja.
Oj, oj. En stadig. Stadig bit. En kraftig. Ja, jajamän. Tackar. Härligt. Tack så. Vilken fin. Ja. Oj, oj. Ja, du kör med den här lilla bajetisen där, ja. Ja, en bajetisk kackar, men det var så ljus kropp på den alltså. Ja, just det. Sen är, ja, den är ju gjort som en klingkammer om man säger då. Med hackar då, vingar. Ja, det är klart. Den är böjd krok på den. Oj, kolla. Vad lätt han satt. Ja. Han har nästan dratt ut den. Ja, men precis, du kör den typen av kräckare, ja. Ja, ja, men jag har inte provat den förut. Nej. Fick ett infall nu, vet du. Ja, visst. Väldigt svårt att se flugan. Blänker lite här. Såg ett vak där nere. Så det här är ju här. Och så tog jag den här klackan. Jag vet inte om en size. Känns inte han. Vet inte. Nej. För den är väldigt, väldigt, väldigt lätt för den. Jag är tillbaka till brottsplatsen sen i morse. Eller vid lunch där. Jag gick ju fisk kvar här. Fick en direkt här på slannan. Regn, vet du, och bara getes grejer.
perfekt krokar med nypa. Ja. 6 hektar, 40 ungefär. Kryperbäcklen är inte ofta. Och det är så svårt för henne. Med jävla knäna. Men herregud. Den är fin. Oj, titta. Jag är tillbaka där jag var i förrgår. Tappade en stor jävla som lätta kroken. Och det går med fisk här. Hittar inte hela. Precis som vi gjorde då, flera stycken. Nu sitter vi på land och kör lite. Kastar lite uppåt här. Svårt att se min flugan. Där. Den var väldigt nära. Jag tog den. Direkt. Jag ser inte om jag står. Bra, tack. Släppte. Släppte inte bara, han tog flug. Nej, det är ro. Han blir av med en tafs. Jag blev av med en fluga. Och nu släppte jag. Han var väl ingen jätte heller. Men... kämpa på bra här. Så att... ta... ja, nu ställer jag neråt igen. Får käka lite. Käka lite kolbulle middag också tror jag. Ja, sitta här då. Summera lite. Fått, tror jag har haft 6 öringar i hoven idag. Över kilo, kilo, 8-9 hektar och några små tappa fisk. Blivit av med tafs. Och alla ni som använder Bushman, jag ska varna er för att akta för att få det på nylonlinan. Tål inte det. Det har du blöta händer och har haft Bushman i på händerna så får du det på tafsen när du byter och sen är det kört. Så gå av direkt. Jag ska sätta på en 014 16 klarare, men 014 den... den snappar hela tiden. Så det är lite tråkigt. Men det är ju bra om det sprids. Ett bra medel. Definitivt. Hjälper mot knott och mygg som sagt. Nu käkar lite kolbulle. Ta en pilsner. Gjort en eld. Lite kokkaffe på det här.
får vi se om det blir någon fiske. Vakar gör ju fortfarande där uppe. Det är väl mest röding som går där nu. Och det är väl lite spinners utav de här. Vad heter det som är kvar på ytan här? Här står det ju nästan still. Det är fjädermygg också. Så att vi får se hur det utvecklas här. Men jag håller ut en timme till kanske. Det är väl 6 nu ungefär klockan. Nu har vi inte hållit på så sent på kvällen. Nu ser det ut som det kommer igång. Det kommer lite regn igen och då hjälper det väl kanske till att börja kläcka igen. Nattsländer har jag sett då. Alla dess storlekar. Så det är ju lovande. Vakar väl ingen vidare eller? Nu längre inte här nere i alla fall, men först en nattsländepuppa hade ett sånt jävla påslag på. Inte han med. Nu böt jag till en brun dyret. Stod 14. Körde lite blindfiske så det plötsligt så kom det en fisk. Jag vet inte, det är väl ingen jätterärande. Det här är ju roligt att den går upp på nattsland i mitt ögon. Brun kropp, brunt hackar. Och nu en 30 centimeters fisk. Det här är svept upp en togan igen. Ja, det ser man med på. Jodå. Cool. Nu ska upp den. Släppt honom jävlar. Dyret funkar.